På senare år har frågan om människan behöver solens ljus allt mer hamnat i fokus. Människan och dess förfäder har funnits på jorden i flera miljoner år, men i Skandinavien har vi bara bott i cirka 12 000 år. We should remind ourselves now that humans started to walk on 2 feet in Africa, maybe as far back as several million years. When they moved northwards, and so humans have done many times, always they got white because they needed more vitamin D, simply more sun and more vitamin D. So this is a Darwinian view which is very hard to act against, that humans get white when they need more sun. Mycket av den nya forskningen handlar om D-vitaminernas roll för människan. Det har visat sig att 80-90% av våra D-vitaminer bildas i vår hud när vi vistas i solen och att endast en liten del kan ersättas med olika kosttillskott. Man har även mycket tydligt kunnat visa att vi skandinaver och andra som bor på våra breddgrader väldigt ofta lider av just D-vitaminbrist. Vi kommer i den här filmen även kalla denna brist för solljusbrist. För det är alltså det som det handlar om. För lite solljus skapar obönhörligen just D-vitaminbrist. D-vitaminerna bildas i vår hud när vi solar. Det är ämnet hydrokolesterol som i huden omvandlas till D-vitaminer. Detta är bra eftersom hydrokolesterol annars kan omvandlas till kolesterol. Och höga kolesterolvärden ökar risken för hjärt- och kärlsjukdomar. But 50% of the world's population is vitamin D deficient, and we believe that it has serious health consequences for both children and adults alike. It's incomprehensible to physicians as to how vitamin D can reduce risk of heart attack by 50%, reduce risk of common cancers like colon, prostate, breast by as much as 50%, reduce risk of infectious diseases, including influenza, by as much as 90%, reducing risk of type 1 diabetes 78%. Solen verkar kunna påverka hela människans biologi på ett sätt som man tidigare inte har förstått. D-vitamin är även ett så kallat prohormon, vilket innebär att vitaminerna i kroppen omvandlas till hormoner. Mycket talar nu alltså för att dessa hormoner spelar en viktig roll för hela vårt immunsystem. Solens ljus skyddar oss både mot cancer och mot många andra sjukdomar. So all in total, physicians are not thinking about vitamin D. They can't understand how it can have all of these health benefits, although there is really good science to back up all of these. Every tissue and cell in your body has a vitamin D receptor. Why would they be there if they weren't having an effect? På nordliga breddgrader är alla solbristsjukdomar mycket mer vanliga än i länder med mera sol. Sambandet mellan sjukdomarna och solljusbrist är tydligt. The reason that's important is that in the wintertime in Europe, as well as in the United States, you cannot make any vitamin D in your skin. We were born, we evolved in sunlight. We've always appreciated the beneficial effects of the sun. You can go back to our ancestors. They all worshiped the sun. And it's only in the past 40 years that the sun has been demonized by the dermatology community because they really have only looked with blinders on at just one thing, which is what they always see, which is skin cancer. Den gamla teorin om att våra solvanor kan vara orsaken till att hudcancern ökar har nu alltså blivit ifrågasatt. Om solens positiva effekter är så många, kan verkligen samma sol vara orsaken till en cancerepidemi? Teorin om att solen är orsaken till denna cancer är cirka 40 år gammal. Och den har upprepats så många gånger under dessa 40 år att den hos allmänheten uppfattas som en sanning. Men är det verkligen en sanning? Den slutgiltiga förklaringen till varför hudcancern ökar är fortfarande oklar. Sverige och Socialstyrelsen har världens bästa register med cancerstatistik och denna statistik pekar på att någon annan faktor ligger bakom hudcancerns ökning. När man analyserar statistiken så hittar man två uppseendeväckande samband.
Här ser man tydligt utvecklingen för 4 olika cancerformer. Den gröna linjen är tjocktarmscancer, den röda linjen är bröstcancer, den blåa är malignt melanom och den sista lila är prostatacancer. Alla dessa cancerformer ökar med cirka 3-4% varje år. Detta är en mycket kraftig ökningstakt och den bedöms som epidemisk. Vi är med andra ord mitt uppe i en cancerepidemi där 4 olika cancerformer ökar mycket kraftigt. Ingen forskning har hittat någon enskild förklaring till denna epidemi. Man vet helt enkelt inte varför detta händer oss. Att cancerformerna ökar med samma hastighet pekar dock på att samma faktorer troligen är bakomliggande. Det andra uppseendeväckande sambandet ser man när man förlänger utvecklingskurvorna bakåt i tiden för att försöka hitta den tidpunkt när epidemin startade. Cancern verkar starta runt 40- eller 50-talet. Spridningen av olika miljögifter som kemikalier och dioxiner är en av teorierna som stämmer bra i detta tidsperspektiv. Chemicals are everywhere in the lives of Europeans. In industrial processing, construction materials, agriculture, or in everyday items such as paints, sprays, cleaning products or motor oils. Forskarna vet helt enkelt inte hur vi ska stoppa denna epidemi. Enorma summor avsätts varje år över hela världen för att hitta lösningen. Varför kan då inte trenden brytas? Strålskyddsmyndigheterna fortsätter att varna oss för solens ljus. Hela 98% av befolkningen tror att solen är orsaken till hudcancerepidemin och aldrig har vi använt så mycket solskyddskrämer som vi gör idag. Varför syns inte deras propagandaarbete i statistiken? 40 års information har nu övertygat 98% av befolkningen. De uteblivna effekterna av deras arbete bevisar att solteorin är felaktig. Det mesta tyder nu på att samma miljöfaktorer ligger bakom alla de 4 cancerformerna. Solens ljus verkar tvärt emot de gamla teorierna vara något som vi människor behöver. We know that sensible sun exposure reduces risk of deadly cancers, reduces risk of infectious diseases, autoimmune diseases, hypertension, heart disease, stroke, and recently it's been suggested that even dementia and schizophrenia are related to vitamin D deficiency. So I think the message is clear that the sun is our friend. You need to take advantage of the beneficial effect of the sun. Cancern måste bekämpas, men för att göra det så måste man först förstå orsakerna till sjukdomen. Solen verkar inte ha någon del i denna utveckling, utan snarare tvärtom. Mycket tyder nu på att vi är anpassade för ett liv i solen och att vi behöver solens ljus för att hålla oss friska.